Kalle, vi måste ju snacka med dig igen, det förstår du va? Ja, tydligen. 2 mål i den här matchen också. Alltså, du är uppe i 10 mål totalt i kuppen. Bra räknat. Nej, men det är skönt såklart. En bra match från vår sida och bollarna trillar in nu med. Så det är bara att fortsätta. Det är inte så mycket att säga, utan det är bara att gå ut och njuta. Det är kul. Hur skön är den här segern? Såklart jätteskön. Få spela en final inför antingen här hemma eller borta mot Östersund som ett bra lag. Så det blir en rolig match. Och när det handlar om din form här då, alltså Kalle, 10 mål i kuppen så här tidigt på säsongen, vad säger du Jon? Nej, men han har missat 2 så han borde gjort 12. Nej, jag ska inte vara så, men jag är lite intresserad Kalle. Alltså sen du lämnade Örebro förra sommaren, hur skiljer sig spelaren Kalle Holmberg idag kontra den spelaren som lämnade Örebro då? Egentligen är väl att jag tränar på bra. Det har gjort i Örebro med, men här får jag mycket förtroende från Jens och ledarstaben och när bollarna börjar trilla in, då får man fortsätta spela och sen, ja, det har gått bra. Jag har tränat på bra, så det är roligt. Är det tekniskt eller sitter mycket i huvudet också, självförtroende och sådana saker? Det gör du alltid när man gör mål som forward, men det är klart att jag jobbar hårt för det här. Det kommer inte som en slump tycker jag, så det är roligt när man tränar hårt och att det ger resultat. Målen är lätta att räkna, de är lätta att se, absolut. Men jag upplever också att det är en... ursäkta, nu kommer jag av mig. Att det är en starkare Kalle Holmberg, skickligare med ryggen mot mål så att säga. Är det inte lite mer komplett nu? Jo, men visst är det så. Jag tränar hårt och tränar mycket på mottagsspel och jag har gått upp några kilo också, så det är klart att det påverkar, även fast det inte syns kanske. Men du Kalle, nu ska du få göra de andra sällskap där. De står över, hela klacken står och väntar på Kalle Holmberg.